Come on.
Słyszałeś to? Nie, bo ja wyjrzę tutaj. Coś ta mam przyjemny z tego, ok. Tak jak tam to, nie gra, ale half a quarter. Men jag tycker att hålla alla under 40 sekunder, alla intervaller. Vila 20. De flesta gjorde jag under 35. Men som ni ser på videon så får ni se dem på första minuterna och på tre sista minuterna. Hur många varv körde du? Jag vet inte, men det är ju en, alltså det blir 30 varv. Mm, ett varv per minut. Ah, okay. 30 minuter. Och det var Chelsea vi körde. Chelsea är det. Hette hon. Lampa. Men du är inte den eller? Nej. Vi kan köra om du vill. Jag kan ta bort.